tar om lite grann här nu från infarten. Jag har zoomat in lite grann. Ursäkta skakigheten, men det blåser ganska mycket nu där jag befinner dig. Det här, det vita där, det är infarten vattenmässigt från söder mot Härnösand, och där uppe har vi av Ålkasen. Ålkasbacken kanske skymtar lite grann vitt där, det är Slalombacken. Och vidare, den som är Stenhammar, eller heter Kacklabacken där uppe. Och sen kommer vi neråt, det hus du ser i framkant här, det är ju Tullportsgatan, eller Tullportsbacken, hyreshusna där. Och det vita i mitten ungefär, det är då in i själva stan, vattnet där, men det är ju snö och is där just nu. Och ni skymtar i mitten där då Härnösands badhus med sina vingar. Och sen närmar oss centrala stan. Och det du kan se där, tornspirerna, det är ju kyrkan. Och sen nedanför så har du då i gult har du centrala stan. Och jag vet inte om residenset syns, eller gör det nog inte så bra. Och sen den som du ser här nu, det är Godjevägen i nedkant. Och sen har du lite byggnader där.